Då ska vi bege oss in i det första blocket som har rubriken Välfärd för framtiden. Vi ska prata ganska brett om hur de här människorna ser på dagens välfärdssystem och förstås hur välfärden ska utvecklas framåt. Vi kommer att ha två anföranden och sen kommer vi ha en paneldebatt här. Och glöm nu inte bort att gå in i det här Menti-verktyget och skriva era frågor så ni ser till att ni går härifrån med svar på alla era frågor. Vi börjar med att presentera och välkomna upp på scenen professor i statsvetenskap på Uppsala universitet och också ordförande i Delmi. Välkommen Joakim Palme. Tack så mycket. Jag har fått chansen att tala till er här om den framtida välfärden och jag har ett förflutet som chef för Institut för framtidsstudier och där lyckades jag hitta en lagom patriotisk titel, nämligen för Sverige i framtiden. Jag gick också lite djupare och grävde arkeologiskt i mina insatser för utredningsväsendet och hittade då att det här med välfärd vid vägskäl, det är inte någonting som är nytt och det kunde vi redan på min tid på Institut för framtidsstudier konstatera att det här med tiden går liksom inte bara rakt utan den går i cirklar. Så att om vi tror att någonting är nytt så kan vi vara säkra på att det har vi sett redan tidigare. Och så här såg det första betänkandet ut från den kommitté som jag ledde kring välfärdsutveckling under det dramatiska 1990-talet. Välfärd vid vägskäl. Och när jag läste slutsatserna från den rapporten så slogs jag ändå av att den har påfallande aktualitet för de frågor vi ska diskutera idag. Både på det sättet att kunskapsfrågorna lyfts fram men också det som ministern nämligen utmaningen med åldrande befolkningar. Dessutom så har vi anledning att beakta de stora variationer i de åldrande befolkningar som vi har att se framför oss. Det är då ett politiskt ganska känsligt ämne att ta upp. När jag var på Institutet för framtidsstudier så blev vi kritiserade för att svartmåla utvecklingen när vi tog fram den dramatiska åldrandet av många landsbygdskommuner. Så vi var tvungna att anonymisera de här kommunerna så att inte de skulle känna sig utpekade. Det gör dock inte utmaningar mindre eller mindre viktiga att ta itu med. Dock är det inte alltid klart vad det här med välfärd är. Vi blandar ständigt ihop det där med de välfärdspolitiska medlen. Så att, jag tror nog att det ändå är viktigt att beakta begreppen här och ha klart för sig vad man menar med det ena och det andra. Ni är säkert bekanta med historien om Alice i Underlandet och hur hon kommer fram till ett vägskäl. Och så vet hon inte vilken väg hon ska välja, den till höger eller till vänster. Men som tur är så sitter en katt där och då frågar hon katten vilken väg hon ska välja. Och då frågar katten henne, ja, varför vill du komma? Och då säger hon, ja det vet jag inte. Ja men då spelar det ingen roll. Då kan du ta vilken väg du vill. Och om vi nu står inför vägval i välfärdspolitiken så är det viktigt att ha en idé var vi vill komma någonstans. Här tror jag för sig att det finns i det svenska samhället starka och delade normer kring vad vi menar med välfärd. Och mitt intryck är att de flesta politiker och även allmänhet tycker att det här med tillväxt är viktigt, men det är mer som ett medel för en välfärdsutveckling eller som ett mål i sig. Och att i grunden handlar det om att tillförsäkra individerna tillräckliga resurser för att man ska kunna förverkliga de mål man själv har. Att ge människor den handlingsfrihet som det gör möjligt att leva ett gott liv. Och det här är då välförankrat i den svenska välfärdsforskningen sedan låginkomstutredningens dagar och fått dessutom stöd av filosofer och ekonomer som Amartya Sen, där just den här
kombinationen av att se människors resurser i vid mening, inte bara ekonomiska utan hälsomässiga, utbildningsmässiga, social förankring, trygghet till liv och egendom och också möjligheter att påverka sin omgivning som helt centrala mått på verklig välfärd. Det som vi lyfte fram i den här utredningen då för 20 år sedan var att vi är väldigt dåliga på att mäta människors tillgång till kollektiva resurser. Och då menar jag inte bara stat och kommun utan också de kollektiva resurser som ligger utanför offentliga sektorn. Försäkringsbolag, tredje sektorn, familjen. Och att det som är viktigt för människor är ju inte bara vad man har här och nu utan också den här försäkringen som ligger i inkomstbortfallsskydd eller i vård och omsorg som står där den dagen man blir sjuk eller arbetslös. Men det har ju liksom ingen omedelbar nytta här och nu. Och det är väldigt dåliga på att mäta. I själva verket så träffade jag en av regeringens utredare på området här innan vi satte igång mötet och som vitsordade att det här är ett allmänt problem. Att vi inte vet vad människor har för rättigheter och i en rörlig värld, inte bara europeisk utan global migration, blir det allt viktigare att kunna fastställa. Också för att ge människor trygghet och tilltro till att man har den här försäkringen när olyckan är framme. Jag skulle också säga att inte bara välfärd handlar om det som individen förfogar över och de handlingsutrymmen som han eller hon har, utan också att det sätt som vi organiserar samhället har konsekvenser för samhällsklimatet. Och om vi ser på det här med välfärdsstatsbygget som en del av ett nationsbyggande, det var så man såg det redan från 30-talsutvecklingen framåt. Kan vi också se att det sätt som vi utformar våra trygghetssystem får konsekvens för tilliten, inte bara till institutioner utan i den mån som vi får interaktion mellan människor så påverkar också tilliten till andra människor. I själva verket är ju idén att det ska påverka mellanmänskliga relationer. Jag ska återkomma till det också, att det finns ju andra samhällsinstitutioner som bidrar till ett slags förhandlingskultur där man kan lösa konflikter genom att kompromissa. Om vi vänder oss då till välfärdspolitikens medel så verkar också finnas en stor enighet brett i samhället. Det är att vi ska luta oss mot universella system där alla täcks in av försäkringar och vård och omsorg. Att de finansieras via skattsedeln eller via egenavgifter, arbetsgivaravgifter som tas ut obligatoriskt. Att de dessutom ska kunna ge adekvat vårdförsäkring. Och sen att vi ser nu en stor förändring att utförandet är inte alltid i den här kommunala sektorn eller i den statliga sektorn utan här får vi en större variation. Men här verkar enheten ändå handla om att det ska handla om offentligt finansierade tjänster. Nu var jag rädd att det skulle förstöra stämningen här för ministern, men det gjorde hon själv på så sätt att pekade på det att många av de här systemen är dock, som jag skulle säga, på drift i meningen att man inte upprätthållit universalismen i alla de här avseendena. Så att i praktiken är så att det gapar hål eller det skapas särintressen kopplade till att inte de offentliga systemen ger tillräckligt god försäkring. Och vi känner alla till utvecklingen av kollektivavtalade försäkringar som ett exempel på det. Vi kan också se att det finns en rad kollektiva handlingsproblem förknippade med det sätt som vi idag organiserar trygghetssystemen. Som både har att göra med den segregation som skapas av valfrihet i system. Men också på föräldraförsäkringens område där också den valfriheten skapar oönskade jämställdhetsproblem. Så här handlar det om att, tycker jag, se de här målkonflikterna på allvar.
och göra värderingar kring hur vi ser på de prioriteringar som man bör göra i framtiden. Sen är det så att våra sociala rättigheter inte bara styrs av vad vi har på nationell nivå utan också av internationella rättighetsstadgar, allt från FNs deklaration om mänskliga rättigheter till de konventioner som speciellt gäller funktionshindrade och barn. Och man kan säga att det som diskuteras idag på LSS-området egentligen är exempel på processer som tidigare varit igång på andra områden där liberalisering av genom rättsliga prövningar vidgar tillträdet och så ökar kostnader och sen så tummar man på rättigheterna. Det finns en politisk lyhördhet i tillämpningen och det reser frågor då hur man kan förena ett rättighetstänkande med rimlig kostnadskontroll. Så det är helt uppenbart att här står vi inför ett område där man behöver få hållbarhet i det här rättighetstänkandet som har en del likartade likheter med det som gäller för pensionssystemet. Vi står också inför att införliva barnkonventionen i svensk lag. Man ska då beakta att det här är en slags demokratisering av socialpolitiken i meningen att det handlar inte bara om skydd och resurstilldelning för barn utan också deras deltagande i de beslut som ska påverka deras villkor. Egentligen kan man säga att det handlar om ett omförhandlande av ett generationskontrakt som vi tidigare sett mest i relation till äldre där ni känner till den gamla myten om att barnet övertygar sina föräldrar att ta hand om den äldre generationen i utbyte mot att barnet så småningom ska ta hand om då föräldrarna. De blir gamla och ålderssvaga. Det finns en del skäl att tro att det där är en mytbildning, men man kan ändå se att vi genom våra trygghetssystem har ändå byggt upp generationskontrakt för pensioner och för äldreomsorg men också för barnomsorg och det som gäller arbetsföra. Och en ganska färsk bok så har jag och några kollegor Simon Birnbaum, Tommy Ferrarin och Kent Nelson försökt jämföra utvecklingen av det här generationskontraktet i västvärlden och funnit att det finns en del skillnader på så sätt att en del länder. Och nu ska ni försöka tolka de här klossarna så som representerade olika typer av generationskontrakt. Och den här triangeln till vänster ska markera att tidigt i livet så ger ett kontrakt som är för barnfamiljerna stöd till barnfamiljen men inte till de äldre som kommer lite senare. I mitten så ser ni ett generationskontrakt som ger starkt stöd till de som är i arbetsför ålder. Och till höger ser ni först då den här kontraktet som stöder de äldre men inte arbetsföra och barnen, barnfamiljerna. Men att det också finns exempel på länder som har balanserade kontrakt som är lika generösa mot olika generationer. Och det som vi funnit är att det finns tydliga samband på så sätt att de här länderna som har balanserade kontrakt som stöder olika generationer på likartat sätt, där blir också stödet i allmänhet mer generöst. Men frågan är hur man kan upprätthålla den här typen av kontrakt. Och där tycker jag att då forskningen pekat på att om vi vill vara framgångsrika med de utmaningar som gäller i ett åldrande samhälle, då måste man få olika system att samspela på ett positivt sätt. Så det räcker inte med att ha de gamla trygghetssystemen, socialförsäkringar. Man måste också få en familjepolitisk regim som inte bara förmår att trygga barnfamiljens ekonomi utan också förmår uppmuntra till förvärvsarbete. Statsvetenskaplig forskning under senaste årtiondena allt mer fokuserat på hur välfärdsstatsregimer hänger ihop med det sätt som vi organiserar arbetsmarknaden och produktion och hur systemet för att organisera produktion hänger ihop med hur vi organiserar utbildningssystemet. Så att de här
olika komponenter eller byggstenar i en välfärdsstatsregim hänger ihop med varandra. Det innebär att vi inte på enkelt sätt kan lära från andra länder genom att bara mekaniskt införa det system som gäller i andra länder, utan vi måste anpassa oss till den kontext som gäller. Och det gäller ju då när vi försöker hantera de utmaningar som är förknippade med den ökade migrationen, på samma sätt som vi också vill möta då de utmaningar som ligger i klimatpolitiken på ett sätt som inte komponenterar våra förmågor att hantera de andra samhällsområdena. Det som jag i det här sammanhanget inte kan komma undan, det är den illustration av de här utmaningarna som ligger i organiseringen av den ekonomiska livscykeln. Och jag menar att i alla samhällen så finns det system för att liksom hantera de här generationsrelationerna genom olika typer av omfördelningar. Och ibland i offentlig sektor, men familjen spelar alltid en roll, och ibland i de andra sociala sfärer som marknad och tredje sektorn som är viktiga. Och genom att det här ekonomiska livscykeln inte bara handlar om hur vi producerar utan också hur vi reproducerar oss, så blir genusperspektivet helt centralt. Det här är min favoritfigur. Det kanske ni tvivlar på när ni ser den. Men den illustration av den här ekonomiska livscykeln. Ni får föreställa att längst till vänster så har vi nollåringarna, sen så går det framåt, och längst till höger har vi hundraåringarna i åldersklasser. Och de här gröna staplarna som ligger på mitten, det är liksom grunden för välfärdsbygget, nämligen arbetsinkomsterna. Och de stiger från det att man inträder i arbetslivet i Sverige ungefär vid 25-årsåldern, och sen så minskar de väldigt kraftigt i samband med 63-64-årsdagen, och sen tunnas de ut. Men de här arbetsinkomsterna används för att man beskattar dem och man för över dem till offentlig sektor. Det är de gula staplarna. Och en del hamnar i uppfostrande syfte för barn och ungdomar, lägger grunden för den framtida skattebasen. Annat hamnar i form av pensioner och äldreomsorg. De här blåa staplarna handlar om att det sker överföringar inom familjen från föräldrar till barn. Och det är också så att det sker resursomfördelningar från föräldrar till barngenerationer. De här gula staplarna för hundraåringar ser väldigt höga ut, och det innebär att varje hundraåring är väldigt dyr. Men den goda nyheten är att de är ganska få. Den dåliga nyheten är att de blir allt fler, eller i alla fall 90-åringar blir allt fler. Och då ser ni att det här generationskontraktet bryts sönder om man inte gör någonting. Så att det krävs att vi anpassar den ekonomiska livscykeln, och där handlar det om att vi måste få de här olika regimerna att fungera stöttande. Så det är ett nytt sätt att se på det här med välfärdsstaten i ett perspektiv från vagga till graven. Jag ska snabbt säga någonting om integrationen på arbetsmarknaden, som är ytterligare en utmaning. Och det handlar om att om vi ska få den här ekonomiska livscykeln att fungera för de sverigefödda, så måste vi också få det att fungera för de som föds utrikes ifrån. Och integrationen på svenska arbetsmarknaden är långsam. Det tar 10 år för en ny generation av flyktinginvandrare att komma upp i sysselsättningsnivåer som ligger på 60%, och lite längre för att komma upp till 70%. Men jag har sett det ut ungefär på samma sätt. Det är inte heller så att det går allt sämre, utan senare generationer går aningen bättre. Men som ni ser går det väldigt långsamt. Men på sikt, har man tålamod, så får man upp sysselsättningsnivåer som är väl i jämförelse med vad som gäller för övriga europeiska länder. Men det finns en stor skillnad, och det är beroende på utbildningsnivå. Som man ser över tid här, så är de som har gymnasieutbildning eller eftergymnasial utbildning kommer mycket snabbare in på arbetsmarknaden och går högre nivåer. Och det som gäller då för de här flyktingarna gäller precis på samma sätt som gäller för våra ungdomar. I den mån man inte klarar gymnasieutbildning, så har man väldigt svårt på arbetsmarknaden. Så här måste vi också få den här ekonomiska livscykeln att fungera bättre.
Här tycker jag det finns stora utmaningar för den svenska modellen att fungera så som den var tänkt. Och då handlar det om att det här med våra investeringar behöver ske från vaggan till graven. Så att ett investeringstänkande på välfärdsstaten måste då börja år ett med förskolan och sen fungera som en kedja över skolan och in i arbetslivet och få arbetslivet också bli lärande. Och här finns det en som jag ser det, en konflikt mellan en enkel modell som bara handlar om att skapa nya jobb och en som handlar om att skapa jobb som man kan försörja sig på. Här finns det då också en utmaning och det här är dessutom en liten reklamflash för det seminarium som vi har kring Bridging the Gaps. Och det är så att det är en utmaning att förmedla kunskap kring de här frågorna. Så gäller det i särskilt hög utsträckning på migrationsområdet. Men min erfarenhet är att ju mer fakta man kan föra in på ett område, desto större blir upptagenheten med att göra en korrekt verklighetsbeskrivning. Så att det finns stora möjligheter att utnyttja den forskning som finns för att också få mer välgrundade beslut. Men då krävs det att det som Martin Ingvar säger, att forskaren måste vändas utåt, att också vi måste se på politiker att de ställer rätt frågor till oss och att vi får media som fungerar som förmedlare och kritiska granskare av både forskningsresultat och de politiska beslutsfattarna. Om vi kan lyckas med det så har vi möjligen en situation där inte Sveriges mest lysande framtid i historien. Men det enda som vi kan vara riktigt säkra på är att det är bara Sverige som svensk välfärd har. Tack så mycket. Tack så mycket för detta, Joakim. Du har ju följt de här frågorna under väldigt lång tid och forskat och har massor av kunskap. Om du skulle, det är ju precis det du hade som rubrik här i ditt anförande, välfärd vid vägskäl. Det är ju något slags vägskäl nu ändå. Om du skulle titta framåt, vad tycker du är de viktigaste, vad ska man prioritera för att vi ska sätta den här välfärdsmodellen 2.0 på banan nu? Ja, alltså det som jag tycker att man ska prioritera är de här systemen samspelar. Och då är det en svår övning att man kan inte bara göra en sak, utan man måste göra prioriteringar som handlar om att man gör flera saker samtidigt. Mm. Och om du får liksom ett ord så är det här med investeringar. Att liksom tänka om kring det här med välfärdsstaten som bara ska kompensera när vi är en olycka inträffat eller bara omfördela, utan att det handlar om att vi ska stärka människors möjligheter till egen försörjning. Därför att om vi inte gör det, ja, då väntar oss väldigt stora utmaningar, inte bara människor som inte kan försörja sig på grund av att de har dålig utbildning, utan också den mycket stora ökning av andel äldre som vi får. Så jag tolkar det som att man ska också jobba förebyggande tidigt i systemet så att man inte behöver kompensera här på slutet. Precis. När det trillar ut problem. Ja. Och egentligen så kan man säga att den svenska arbetsmarknaden har fungerat på så sätt att vi idag, ojämlikheten ökar ju inte på grund av att löneojämlikheten ökar. Den är förhållandevis stabil, har varit i 20 år. Det är också så att vi har inte någon problem egentligen med att människor som arbetar heltid är fattiga. Det är ett stort problem i hela Europa. I själva verket så har ju lägsta lönerna förbättrats så att vi egentligen behöver jobba mindre för att kunna komma över fattigdomsgränsen idag än vad som bara gällde för några år sedan. Så att egentligen så har vi ett grundrecept som fungerar. Vi skulle kunna vara bättre och hantera de som inte har ett arbete. Men då kan det inte bara handla om att ge dem bidrag och ersättning, utan också en väg in på den här arbetsmarknaden som uppenbarligen fungerar som fattigdomsbekämpning i sig. Så att man börjar jobba tidigare i kedjan. Det här ska vi prata om, så vi tar med oss det till resten av dagarna. Stort tack, Joakim Palme, för att du var med här. Tack.